Det är fem Ivar T som leder. Då övertar John Östman täten bakom 7 French Fries. Varvet efter 16,7. Först i andra spår nummer 6 Kap Verde. Andra ytter nummer 11 Piper Crown. Galopp för nummer 1 Powerhouse. Tredje ytter alltså för nummer 12 Sultan of Swing. Fjärde utvändigt nummer 2 Stario Power. Fjärde häst på innerspår nummer 10 Jupiter Swing som följs av nummer 9 Potifar Bisa. Galopperar nummer 8 Blixten Boy. Nummer 7 French Fry som leder på väg fram i spåren nummer 12 Sultan of Swing. Rygg på ledaren nummer 5 Ivar T har nummer 6 Kap Verde på utsidan. I tredje spår har vi nummer 12 Sultan of Swing följd av nummer 11 Piper Crown. Mellan hästar i kön finns också nummer 9 Potifar Bisa. Men det är John Östman som har skaffat sig 4-5 längder bakom 7 French Fries. Det är favoriten som leder här vid upploppets början. I dagens elfte och sista lopp nummer 7 French Fries. Rycker undan och skaffar sig ytterligare meter till nummer 12 Sultan of Swing. Långt ut kommer då nummer 9 Potifar Bisa. Men det är alldeles för långt fram. Här ser vi dagens sista vinnare i nummer 7 French Fries. Komma 29.